någonstans. Någonstans. Någonstans har någon bestämt att allting måste snurra snabbare. Någonstans har någon bestämt att allting ska bli mer och större. Någonstans har någon bestämt att rikedomen måste växa. Och någonstans får någon annan betala räkningen. Europa snurrar runt i konsumtionens ekorrhjul, medan många miljoner människor svälter. Och de som konsumerar allra mest är inte nöjda, så när tillväxttakten minskar blir det kris. Och avskedar de folk och flyttar ut sitt kapital och ropar högljutt att det enda som hjälper är att vi fortsätter förstöra vår miljö och att vi måste acceptera att vår standard har sin pris. Någonstans samlar man på pengar och på makt. Någonstans kräver man att vi ska gå i takt. Takten ska öka 3% för varje år. Det är husad lind utan att hinna fråga vart färden går. Och makten är så stor och du och jag är ganska små, så det är svårt att se vad vi kan ta oss till. Men du ska veta att jag tror att blir vi fler så kan det gå. Vi måste börja med att säga vad vi vill. Och gör vi inget snart växer sig makten ännu större och förskansar sig långt upp i slutna salar. Då skjuter ekorrhjulet fart, miljöförstöringen blir värre och som vanligt blir det andra som betalar. Så här.